på grund av att det fortfarande finns många begränsningar på den typen av event så vill vi inte riskera det och behöver därför skjuta fram hela turnén till nästa år. Felix recenserar-turnén som vi skulle haft nu i sommar kommer att bli framskjuten till nästa år. Vi sitter i bilen nu, packad till slut. Det är precis så vi får plats. Ja, det är inte mycket luft här inne alltså. Det är bara väskor med merch och grejer. Men jag är fan stolt över den här packningen alltså. Det jag har lagt mitt liv i den. Men vi får inte packa ur någonting. Nej, det. Ska det vara så här tills vi kommer hem igen? Exakt. Felix väska är fan omöjlig att få tag i. Ja. Man var tvungen att typ flytta fram den här stolen ända fram. Så långt det bara gick typ. Så det är en bärande väska just nu. Ja. Nu ska vi på turné i alla fall. Ja, det har bara tagit 3 år eller vad fan är det? Ja, det är, ja. Vi ska till 15 städer och idag ska vi till Jönköping. Yes. Woop, woop. Första stoppet. Yeah. Det är ganska skönt att det bara är 2 timmar dit och inte... Ja. Men ändå, det är inte så långt. Det tror att vi inte började i Umeå liksom. Ja. Ja. Klockan är 12, vi tänkte köra vid 10. Mm. Det gick inte så bra. Ni vet vad det blev. Men, ja, men vi har marginal i alla fall. Vi har haft marginal. Jag kommer ihåg marginalen. Vi har gjort en spellista va? Och nu ska vi göra det allra viktigaste, nämligen se vilken låt som kommer först. Exakt. Yes, det är alltid lite spännande. Demokraja. Hej! Undrar vem som lagt till den låten? Ja. Grattis Felix, du var yes. Nu kör vi. Nu kommer kvalitetslåten här, ja. Yes! Men det är farligt, det är sådana här låtar som man råkar gasa upp i 200. Det är det. Så va? Snyggt! Ja, det var bra. Vi är framme i Gränna. Så här klassar Johan då som en klockren parkering. Vill att du ska kolla på linjerna? Ja. Alltså den är ju lagligt rätt. Exakt. 45-gradigt. Inte 45-gradigt. Nej, men det är 12. Det är ju i alla fall inte en norsk parkering. Nej, exakt. Nej, det är inte över. Så. Nej, det hade varit värre. Det står så fast över 2 rutor. Ja, det är ungefär som att bo på ett motell, eller inte det? Ja. Man har ju typ sådana alltså så här, bilder av så här, seriemord som skett och sådär. Alltså här har drömmar krossats. Ja, lite så. Hur många tider har supit ihjäl sig här? Ja du, några i varje rum. 5 dagar, något sånt. Ja, precis. Start 3 till. Ja. En grej vi borde introducera tidigt i den här. Är den fjärde karaktär i vloggen? Det är så. Jag har fått en gigantisk finne på ryggen. Mm. Vi snackar riktigt stor. Jag känner typ att den är ripe. Den kommer snart att sprängas. Ja. Jag vill inte det ska hända i på, ett olägligt tillfälle. Nej. Vi ser det här efter turnén. Ja. Kan vi gå Felix en kram och tänkte att det där känns lite konstigt. Mm. Ja. Nu vet ni varför. Det var en stor böll där bak. Ja. Jag tänker också om någon stackare typ så här, så råkar ta på den med så här helt gula fingrar. Förlåt i förväg. Vi skulle inte bo där tydligen. Vi ska bo där uppe. Det där ser mer ut som där en seriemördare bor, eller där ett seriemord sker. Precis. Så att Milton han ska bo med oss, han kanske har... Kanske han vi ska mörda. Nej, jag tänker att han mördar oss. Jag vet aldrig alltså. Han har seriemördat tendenser. Han är för snäll. Ja, det är det som är. Det. Vi måste fråga vad hans favoritmusik är. Ja. Här, Justin Bieber och... Precis. Money for nothing. Ja. Så en sån undersökning med typ så här, vad psykopater och sociopater gillar för musik. Högst upp, Justin Bieber. Sen fanns den här Dire Straits-låten Money for Nothing liksom. Fast det ligger i riskzonen också. Jag gillar Dire Straits lite för mycket. Ja, ja men du gillar inte Justin Bieber. Det är bara kvart som kvart. Precis, du räddas där lite. Oj, vilken gud, dröm. Gud, pittoreskt det här. Nu blir det lite mer spännande, unboxing. Annars är det så här, åh, till Scandic. Ja. Tänk så det är skitfint. Oj. Utsikten. Ja. Primacken här, ja. Ja, visst. Ja, jag tycker att utsikten är prima. Och så är det en Primac, jag fattar. Här är också det är 2 skitsängar. Shit, och någon kommer alltså. Att ligga och gosa med Milton. Och om inte jag minns fel så kommer det absolut inte vara jag.
Nej, och tyvärr det, är det så. Det kommer nog vara Basse, tror jag. Tyvärr är det så. Det var nu så, va? Jag blev mördad först. Yes. Jag är faktiskt positivt överraskad. Det här blir skit. Johans parkeringsskola här. Jag brukar säga det. Innanför linjerna. Ja. Lite trick jag har jobbat in. Se hur snett det är nu då, Johan. Ja, den är nog lite sned. Hur norsk den är nu. Nej, det tror jag inte. Vad säger du, Basse? Hej! Jag tror dock att vi behöver förklara det med norsk parkering, vad det innebär alltså. För att jag tror inte vi sa det i den förra. Nej, det gör vi kanske inte. När vi var på Närcon så kunde vi parkera under vårt hotell. Och det fanns bara en eller plats kvar, eller det fanns två, men det var en bil som tog upp allt. Och det var en jävla norrman. Ja, precis. Det är fan, jävla typiskt dem alltså. Precis. Ja. Men just nu här har vi en ärlig svensk parkering, det ska jag vilja säga. En norsk, då skulle man ha vänsterdäcken ungefär här. Ja. Men det ska vi inte göra. Nej. Gör inte en norsk parkering. Använd uttrycket norsk parkering. Då är vi på plats. Exakt. Ja. Här ser jättebra ut. Folkets Bio i Jönköping. Vi ska testa filmen så vi får ljud och liv i den. Exakt. Vi ska bära in massa skit. Så nu har vi fått ljudet att funka. Ljud och bild funkar. Yes. Men du Felix, nu måste du hjälpa mig att bära. Jag tror att det är bra att stå här och förbereda nu inför. Du har inte gjort någonting än så länge Felix, kom igen. Jag har faktiskt vloggat nu. Det är också ett jobb. Okej, faktiskt. Vi ska alltid tänka på lantbrukarna. Tänk på vloggarna också. De är precis lika viktig del av samhället. Nej, precis. Här ska vi vara i alla fall. Där inne är biografen. Ut här har vi, ska vi lite merch. Där har vi Felix. Där ska vi merch. Där har vi Johan som tar Instagram-bilder. Och här ute har vi entrén. Dags för insläpp. Klockan är 17:30. Nu kör vi. Det var enkelspelare. Kolla folk har. Oj, vad många som dök upp. Ja, men det är nästan slutsålt faktiskt. Det är det faktiskt. Det är typ 100 platser. Och vi har... 89. Ja, 89. Nej, en annan tidpunkt, tack. Vi har fått upp så här dags för uppdatering två gånger på rad nu alltså. Det är så kul. Det är inte så kul mitt under visningen så bara kommer den upp liksom. Det är den första visningen nu. Så att ni kommer vara de första att se den här nya recensionen. Eller egentligen var det fem nya recensioner. Som ni märker så är det idag vi reder ut alla fel. Exakt. Och de senare. Så vi ska förhandsvisa då fem stycken nya recensioner som är ihopsatta till en jättelång 1,5 timmes recension. Och sen efter det tänkte vi ha en liten Q&A där ni kan liksom ställa frågor till oss. Och efter det har vi liksom en meet and greet där ni kan träffa oss, ta bild med oss eller ja, bara snacka med oss också. Så ja, vi sätter väl igång helt enkelt. Japp, ja. Tack så mycket. Felix recenserar. Alltså du har ju bättre merch än vi har. Ja, nej. Alltså, vänta lite. Det är ju Ingmar Nordström. Oh my god. Ingmar Nordström. Nej. Ingmar Nordström. Vi får hyra en bil till så vi har plats med alla alltså. Nu är första visningen klar. Way! Det kändes som det gick väldigt bra. Faktiskt. Det var väldigt så här lagom. Det hade ju varit jobbigt att börja med 300 pers. Precis. Nu var det typ nästan fullsatt i Jönköping. Jag är väldigt nöjd med första visningen så. Det känns alltid som att första visningen är så jävla skakig. Typ så bara, kommer det ens gå bra? Och så här, liksom. Men nu känner jag... Det kommer gå bra. Ja, vi kommer... det kommer att gå bra. Folk gillade det. Exakt, exakt. Här ska vi packa in bilen. Vi får nog göra det, va? Kanske äta någonting sen. Jo, jag är lite hungrig faktiskt. Jag är också lite hungrig faktiskt. Kolla, har vi dokumenterat att Felix bär? Kolla, det här är den här låren bär. Är det första gången, va? Nej, jag tror att du kan ändå confirm att jag har burit fler lådor. I alla fall en. Ja, det är en. Hej då Jönköping, eller Folkets hus. Så ska man göra. Säker på att ni inte har någonting. Åh oh, nej, nyckeln. Okej, vi hittade
en plats. Vi skulle leta efter en restaurang nu va? Ja. Vad är detta dock? Papaya är det ju. Alltså, jag förstår inte det jag säger. Inga frågetecken. Papaya. Det finns ingenstans man kan gå in. Det är det där mörka där liksom. Det är det liksom. Ja. Men det verkar väcka känslor här i Jönköping i alla fall. Ja, man krossar rutorna här liksom. Ja. Fuck papaya alltså. Ja, det är spännande ställe alltså. Ja. Vi ska nog inte äta där. Nej, jag tror inte man vet man kan äta där. Kolla där borta. San Marino ligger här. Jag hörde att det skulle vara litet, men så härligt. Extremt smal referens som bara jag kommer fatta, men det påminner om Östra Sunnarslövs kyrka. Är det så? Ja, faktiskt. Har du koll på den? Ja, lägger in en bild här. Ja. Ja, rätt likt. Rätt så. Fast den är gul istället för röd. Ja. Men lite likande. Ja, nu vet vi. Ja, precis. Vi har fortfarande hittat på ett matställe alltså. Nej. Vi har ju så hög standard. Det är mycket stämningsfullt. Är du Felix? Jag tror jag snubblat 3 gånger på den här lilla sträckan alltså. Ja. 2 mattor och sen på väg in och ska sätta mig. Riktigt gött. Här har vi varit på en thai-restaurang. Det var jättegott. Man har rolig musik. Alltså det var... En bra ställe här, den här DJ'n han bara började sjunga själv så att det blev karaoke. Precis. Och sen var man välkommen att sjunga andra också, men han var ju ribban högt alltså. Ja, ja, det var ju svårt att slå honom alltså. Det är inte bra. Det var. Precis. De skulle egentligen stänga 10. Vi kom helt klart till 10. Det känns som att de öppnade. Stängde, sen kom vi till karaokekvällen. Ja, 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 precis. Ja, men det var... Nu öppnade den riktiga restaurangen. Det är något grymt misslut där borta. Som är det? Ja, jag ska få med nu. Så sa ni, men jag hojade inte ordentligt. Det är inte snyggt. Ja, du är inte helt nykter nu när du ska köra. Ärligt, ärligt, det är något med time. Man blir så jävla kött. Oh my god. Nu har vi ju med en till person i bilen här. Ah, nu får du gissa vem som har lagt till vilken låt. Ja, exakt. Jaha, ni har världens lista. Ja, ja, ja. Vi själva, det är väldigt uppenbart för oss. De flesta låtar. De flesta låtar. Alla har cuat någonting. Det är inte så. 95% kan vi ta dir. Ja, alltså vi kan det. Definitivt. Ja, men jag tror inte du kommer kunna det. Oj, nej, vi... direkt. Inte du. Nej, men... Alltså vi är i Montefiantarna. Vi vet precis. Inte du, Milton. Okej, Milton. Nu ska vi se om du kan gissa vad nästa, vem som har lagt till nästa låt här då. Nej, det är inte. Men sure. Nope. Inte? Nej. Passar. Det är Johan! Lennon Cohen. Den här var faktiskt svår för mig. Jag tänkte antingen Basse eller Johan. För att det var inte jag själv som hade lagt den. Morgon. Morgon. Är du frukost? Ja. Tja. Tja. Du, vi ska checka ut nu från det här väg... krogen höll på sig. Motellet här i Gränna. Så ska vi skjutsa Milton. Mm. Vi har lite för mycket grejer i bilen så vi kan liksom inte åka alla 4 och packningen. Så det verkar som jag som den enda som kan köra bil uppenbarligen i Montefianton får ta det här. Alltså både jag och Bassa har ju under 30 IQ så att det blir du Johan som får göra det. Ses i nästa klipp. Jag är nyfiken på vad den här papaya var som vi såg igår. Mm. Tydligen så var det ingen knarkbusiness. Utan tydligen så var det en sån här app, webbdesign. Ja. Så då måste det vara någon som verkligen hatar deras appar som bara krossar där utan. Ja, ja, ja. Gå till att sitta och röra på dem. Ja. Precis. Ja, det är konkurrenten fram till den gatan. Mango. Som har också appar. Tja. Tja. Nu ska vi åka till Norrköping. Ja, tycker inte du ska klaga på Johan när han parkerar. Den är raka randen. Sätt bredvid här nu. Johan, här är Johans parkering här bredvid så. Mm. Vilken var rakast? Alltså här är ju ingen rak sträck. Rösta i kommentarerna. Den här är ju jättemycket sned. Sträcket är ju här. Ja, men det är inte snett. Det är bara att det är nästan en norsk faktiskt. Norman! Norman! Jag kommer säkert göra samma sak sen också, men ja. Ja, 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 jag kommer... Det var bara början för mig. Det var en bra parkering. Precis.
nu med för idag. Det var en bra öppning av den där. Jag klarade det på andra försök. Här, nu har vi stäckat in riktigt, så tror jag. Så vi vinner med väskor. Sen ska vi parkera om. Sen ska vi gå och äta. Sen är det event. Sen är det kväll. Då ska vi äta igen. Shit, alltså. Bara fick hela listan. Den där exakta listan du drog nu på alla ställen går och drar nästan där. Bara byta ut bakgrunden här. Ja, precis. Så du tog Dallas förutom min, Johan? Ja. Tack som fan. Du, när gjorde du senast de ställde mig? Nu missar vi när jag höll uppe dörren på dig, Johan. Du höll upp den och ställde iväg. Det var snällt om. Välkommen in i flocken. Får man bara vara vid. Vem försökte du vara snäll mot nu, Johan? Men den här med stänga dörrar, det är min. Jag är skitbra på att öppna dem, men fan är det nu man stänger dem. Jag vill komplettera varandra där liksom. Shit alltså. Va? Hur mycket IQ var det nu man behövde? Min var det 60 eller vad var det? Vi har ju kanske 90 tillsammans liksom, så att om vi alla håller i den här samtidigt. Ja. Nej! Ja, titta. Du måste verkligen trycka in. Det var när jag höll. Våra IQs kombinerade. Ja. Det är inte världens största rum alltså. Det är högt tak, ja. De hade gärna fått ta den höjden på taket och göra den på bredden istället. Ja. Ska vi... Ja. Ska vi åka ner med hissen igen eller? Ja, alltså jag älskar att åka hiss alltså. Va? Sitter inte du och filmar din mat, fan? Jo, jag såg en biljett till nu. Ja, jag såg det också. 91 nu. Nu är vi på plats. Ska vi packa upp. Här har vi merchbordet som Milton ska ha hand om. Hallå. Hallå. Hallå, hallå. Nu börjar det bli redo här. Ja, det gick ju skit. Det är lång tid kvar. Men det är bra när det är på det hållet. Och så är det inte ni som är med i någon av filmerna? Jo! Rocktekniska Romeo och Juliet, exakt! Om ni måste spela Fuck, Marry, Kill med varandra, hur skulle det heta? Så man ska välja sig själv också då? Fast hur kommer det gå när jag kommer att ha kill med mig själv också? Okej, jag gör såhär, jag tar kill med mig själv innan jag behöver välja de andra två. Smart. Ja, det kanske är... Jag vill ju inte marry eller fuck någon av er. Alltså, förlåt. Åh, vad har jag gjort där? Har du också en fråga? Okej, får jag gå på toa? Nej, du, absolut inte. Ja. Det är helt sick. Vi träffade skådespelarna från Romeo och Julia, episka versionen. Ja, alltså, vi träffade Romeo och Julia. De var precis. Klipp in bilden här. Filma bilden. Det är min proffs. Det var en bra bild här. Ja, här är Julia. Mm. Där är Julia, ja. Och här nästan i bild. Av här Romeo. Stort ändå att träffa dem. Ja, det var stort. Alltså. Riktigt bra idag med. Allting flöt på riktigt smidigt. Vi måste bara keep det här upp nu liksom. Exakt. Precis. Detta är liksom dag 2 av 20. Det är nästan 30. Precis, så 13 visningar till kvar liksom. Ja, det ska nu gå. Ja, det tror jag nog. Vi kan ju det här med. Ja. Klipp till. Klipp till. Gå åt helvete. Vi får väl se. Vi måste ha lite sådana citat vi kan använda då. Ja. Vad är det värsta som kan hända? Ja. Vi kanske ska hjälpa Milton att packa upp eller? Ska det vi... kan vi göra. Får ingen dricks från era besökare, får ingen hjälp av er. Nej. Jag måste ta bilderna. Ja. Det är jäkla mycket som... Blipa allt han säger nu. För det ska inte komma ut någonting. Jag är inte en slav. Jag har humana förhållanden. Jag har inte bion i Hässleholmet Vattenfall, vad fan? Där är ju det riktiga gymnasiet ju. Fan, varför gick jag på fejkgymnasiet, helvete? Är det Sverige eller är det Venedig? Det vet man inte vad alltså. Den sjukaste capricciosa man sett i sitt liv. Ja. Alltså det var roligt att Felix från Turing alltså. Ja, det var det. Och det fanns sådana här pizza. Alltså gondonaskapakosan var ju speciella. Ja. Okej, nu har vi käkat. Vi ska åka hiss igen. Sparta. Fan, man har saknat den här hissen nu alltså. Ja, verkligen. Vi snackar lite om dikotomin i Spider-Man. Ja, faktiskt. Den mellan Marianne och på Spider-Man då alltså. Nej, det är dikotomin. Ja, det finns två. Det måste finnas två liksom. Ja, men alltså andra dikotomin, det är ju det här liksom att
Du vet, tjejer normalt sett, när de ser en spindel tänker de liksom blä, bort med den liksom, hjälp, ja. Hjälp, så. Så en Spiderman tänker de, wow, sexy kille liksom. Ja. Det är en dikotomi. Den andra är att Spiderman har så jävla stor kuk, det är en dikotomi liksom. Exakt. Jag jobbar med filmanalys, som ni märker. Vad är detta, Felix? Det är Mikael Bengtsson, min snälla vän, ska ut ikväll. Jo! Jo, ja. Varför inte sätta och starta morgonen på? Ja, nu ska vi köra till Örebro och jag bara lyssna på detta eller ej. Jag har tagit bort alla låtar från spellistan, bara lagt till denna. Ja. Så att det kommer bli en liten resa nu alltså. Det kommer bli grymt. Det är sorgligt, det här är sista gången vi åker med den här hissen alltså. Men vem vet, vi kanske kommer tillbaka hit någon gång och får åka den här hissen alltså. Ja. Annars är det... history. Yep. Det här är fan det sorgligaste jag har sagt. Han har varit mycket upp och ner. Min snälla vän ska ut ikväll. Vi ska parta ikväll. Vi ska dricka ikväll. Vill du bada ikväll? Vi ska flyga iväg. Vill du dansa med på resa ikväll?